Jag har hittat statistik med fred i Sverige, Sweden. Så nu vet jag att ni lyssnar i USA och hela världen lite grann. Hej då, bye bye. Tack för att ni lyssnar på min podd. Det blir jag glad av. Nästan så skulle jag tjäna pengar på det. Hur mån du? Hej då, bye bye.